Get a head that off. Get a head that off. Honey, dear, kill it. Oh, daddy, yeah, yeah. Oh. Gud, man, det kär. Ja, men också med lite kärlek här. Saffi. Oj, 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 kärlek, kärlek. Denna stora faktorn kan visa sån kärlek, det är ännu lite. Hon är ju som alla kvinnor, hon är lite här halvinkorerad honom lite. Ja, ja, precis. Det där känner vi till då. Tilda! Hon skiter i vilket. Är det jobbigt att vara kär, Gunvald? Ja. Och här kommer lilla syster. Ja. Nu. Det är din tjej, ser du. Vad är din tjej? Åh, visst är hon god. Ja, det är hon. Lite noshi bara, lite noshi. Så som tjejer ska vara. Hälsa. Hälsa. Hälsa på han. Hälsa på han. Ja. Och han visste verkligen. Ja. Han är en grupp. Hon vill inte tränga sig på, hur är det? Ja. Hon liksom är, jag vet att du bor där. Jag vill tränga mig på. Åh, hon är snygg tjej. Vilja, kan du komma in? Kom hit. Så läkarna är alltså inte...